mind, jag sätter den på ljudlöst, fullkomligt överöst med förslag och frågor om försöker bara hålla det rent innan det är för sent. Jag tar en kopp te sen, vad fan vi får se, får se vad som ska svara. Nej, jag är inte förbannad, jag är bara stressad, jag är pressad mot botten av rätta sorten. Somliga gick den snoriga vägen genom alla jävla lägen, men till slut kanske vi hittar ut till någon nice äng, till någon blomstersäng, för det är ju ändå lite sommar.